igen då? Fan att vi, alltså baslådan ska inte vi bli, alltså vi är ganska intressant. Det är ljudet. Ska du inte ta papper Daniel? Ska du inte vara den jävla? Vad har hänt? Vad var det för något? Jag ställde min öl med. Ja, oj. Varför går det igen? Det är så mycket. Killar vi oss andra. Ja, man kan ju undra. Det går alltid i ett hälsoskott. Och just det, kolla den här högen då. Det var där för att jag såg det. Oh, mitt hjärta. Vadå, har ditt hjärta? Det här var det. Det här var det. Oj! Är det fler önskelåtar så gå in och ta dem nu. Filma ut det här. Ja, allt. Fyleslaget. Där är blött. Ta bort allt det. Där också. Katt. Är det gott väl? Jag måste göra pissa. Okej. Sådana skit bara som är ute och sådana till.